Så här gör jag för att odla fram godaste, största palsternackorna varje år. Och jag går helt enkelt ut och vintersår dem. Det har visat sig att ge de absolut bästa palsternackorna. De godaste, de gror allihopa, alla frön jag sår och så vidare. Och så här gör jag helt enkelt. Jag samlar varje år egna palsternacksfröer därför att det är så här att palsternacka har bara en hållbarhet för sina fröer om ungefär 1-2 år. Därför är det viktigt att varje år så nya frön och låta några av palsternackorna stå kvar i landet. Då väljer jag alltid ut en eller två, helst två minst, som jag låter stå kvar till nästa år för att gå i blom. För att det är då år två som palsternackan blommar och sen kan ge såna här frön. De brukar ge väldigt mycket frö. Så att, men för säkerhets skull så att det inte händer något med den ena plantan så sår jag alltid minst 2-3 extra. Alltså, och som jag samlar frö av. Och så här går jag tillväga. Jag ska säga det också att palsternacka gror redan vid ungefär från 4 grader. Även om optimal groningstemperatur är ungefär 10-20 grader. Så är det så att om du sår så här direkt på vintern. Då får du fröet att gro precis när det är exakt rätt tid för det att gro. Och därför så sår jag nu. För då får jag mycket mycket bättre resultat. Och en tidigare skörd av palsternackor. Har du ett land och du har fått snö så skjut undan snön så mycket det går så här. Har du inte snö, ja, då är det bara att så direkt på jorden såklart. Sen så lägger jag på palsternacksfröna med det avstånd som jag tänker sen. Nu blir det lite mer här, det blir lite som en bredsådd nästan. Som du sen tänker att du vill att de ska växa. Som sagt, när du vintersår så här, då kan du vara beredd på att det gror faktiskt typ alla frön. Och sen efter det så lägger jag över lite jord. Och det är ju mest för att skydda mot de här andra fåglar och annars som annars kan komma och tänka sig att äta upp fröna. Det gör ingenting sen. Det är bara bra sen ifall det till exempel börjar snöa igen och kommer ett skyddande täcke över. Det enda man ska vara lite försiktig med det är att göra sån här vintersådd på ett ställe där det är väldigt, väldigt blött. Det är mycket bättre med ett väldränerat ställe därför att den största risken för de här fröna sen är annars att de faktiskt ruttnar om det blir för blött. Så gör jag när vintersår palsternackor för bästa resultat och på så sätt förädlar jag fram alltså nya riktigt bra plantor av palsternacka till kommande år varje gång. Klicka jättegärna i gilla om du tyckte att det här var ett bra tips.